Eller nej. Välkomna till Let's Try. Ja, det är random musik i bakgrunden. Spelet jag ska testa idag heter Slender Tubbies beta version 2. Det är folk som har rekommenderat, eller vad säger jag, föreslagit att jag ska spela här. Och det är som en, ja, om jag uppfattar rätt, en mashup av Slender och Teletubbies. Så, jag vill se, Scariest Night. Men om det bara är hur pass scary där, så vet ni. Ja. Jag är inte den som är rädd utav mig sådär, och typ, även fast det är gulligt så här, så säger jag att det här kanske, jag har inte sett den endaste video på det, och jag inte spelar det, det här är första gången jag spelar det, men det kan ju vara läskigt även fast det är Teletubbies liksom, så att är det någon som är lätt skrämd så rekommenderar jag att typ var varsam, titta under eget ja. Och ni som har pacemaker, ni kan ladda upp den innan ni tittar på den här. Med det sagt så ska vi välja någon. Typ, jag vet nu hur lång tid det här tar. Så jag vill köra typ scariest. Men tänker att man kanske ska värma upp med någon dusk. Fast då kanske det här inte... Nej, vi går på scariest på en gång. Collect all 10 Teletubby custards. Haha, oj, ja, nu ska vi se. Där stänger vi av lampan. Och det är inte alls lika mörkt som... vad är det här för några? Vägg. Jaha. Man rör sig lite snabbare än i vanliga Slender då, så att säga. Ja, det ser ut som att det är något labyrintliknande fräsare kanske. Eller? I alla fall omringar utav en bit. Och Castards, vad fan är det för något? Man kan hoppa. Jaha, Castards. Och det är jävligt hög framerate. Jag satte på så här bästa grafiken, inte för att den grafiken är så sprillande snygg liksom, men jag spelar i 180 fps nu i alla fall. Men det är inte så mycket i bilden här eller runt omkring, så att det är förståeligt. Men så vet jag inte i övrigt hur spelet är liksom, om det är så att det teleporterar in en Teletubby som man inte ska titta på sådär. Men det här är ju, för man ser att det är någonting här på utsidan också. Ah, press to show hide your curse. G. Nu får jag inte fram. T to open chat. E to start. Aha, press E to start the game. Sådär. Nu. gäller att läsa på skärmen. Jag ber om ursäkt för det. Ja, där var det ett trä som ramlade omkull. Fancy graphics. Ja, nu ska vi se. T för att dra igång chatten, men jag kör single player så att det finns ingen att chatta med. Jaha. Där har vi ett träd. Ja, där var det någonting. Men ja, det är sån där. Jag minns ett gammalt spel jag spelade som ett... ja, vad fan heter det? Det heter så mycket som...
fredag den 13 på Commodore 64. Alltså då var det såna där rutor väldigt, väldigt sällan, så att man kunde spela typ en halvtimme och sen bara kom fram en bild på Jason med hockeymask liksom. Fan, då sket man knäck. Då var jag typ i, ja, 7-8 års åldern skulle jag gissa. Första gången jag varit utsatt för det. Åh, där var det någonting. Där hörde jag. Jaha, då var den där. Oj, ja. Ja. Det var den alltså. Men min cursor, den är borta nu. Nu kan jag inte. Jaha. Jaha. Jag trodde att det var sån där jag skulle plocka upp, men det, ja, jag vet inte. Jag återkommer alldeles strax när jag har fått tillbaka min muscursor. Välkommen tillbaka. Jag var tvungen att starta om hela spelet. Collect all 10 Teletubby Custards. Och det är väl, jag gissar att det är de där grejerna. Tryck E för att starta spelet. Får jag kolla på det där? Tryck på 6 eller H to hide. Eller show or hide your custards. Trycker jag på G eller H så försvinner bara cursorn. Jag får aldrig tillbaka den om jag trycker igen. Så att jag tänkte att vi testar en runda där jag behåller det. Så kanske jag kan klicka på någonting. Så då kör vi. Ska vi se här. Vart var det jag var? Kan det vara i den riktningen? Som jag kanske nämnde, jag minns inte. Men det här är alltså ett spel som ni har efterfrågat att jag ska spela. Väldigt många som skrev att spela Slender Tabish. Ja, ja, okej, då gör vi det där då. Den här skogen, jag tycker att den flyttar sig längre och längre bort hela tiden. Och här, det känns ju som att här kan det ju vara någonting. Åh, man kan hoppa upp. Yes. Jaha, där var det. Det är så här brant så att man ska väl kanske egentligen inte kunna hoppa och klättra. För man ramlar ju ner på stört. Fan alltså. Jag är terrängklättrar här alltså. Det är. Jävlar. Ja, det är mörkt där nere. Ja, det är lika bra att vi går ner för att man får ingen utsikt här. Ja, man har sådär Teletubbies ben. Man är säkert det där rosa Teletubbies. Ja, ja, vi har utforskat det här berget. Det var inte så jätteimponerande faktiskt. Där var det en Teletubbies som man skulle bli rädd utav. Som sagt var, ska mycket till om jag ska bli rädd av Teletubbies. Men nu är den där. Men då klickar på den där. Ah, man ska ju bara gå på. Vad fan. Ja, lika bra att fortsätta. Vi har en utav 10, men då kan vi stänga av den där. Sådär, nu har vi bara. Vi behöver inte ha någon jävla cursor. Alltså den här skogen, kom man någonsin till den eller? Det känns som att det är ju, man springer omkring på en väldigt träglös äng här. Vilket i sig inte är fel, men. Ja. Där.
gränser. Rararandanda. Nej, men det här... Jag känner nu redan att i Slender, att man gick så långsamt att det var lite mörkare, liksom, det i sig gav mer känsla. Fast å andra sidan här, om man panik, så känner man att då springer jag iväg från monster och sånt där. Eller Teletubbies. Men de skulle kunna ha lite ljudeffekter. Alltså typ bakgrundsljud som... För just nu hör jag typ ingenting. Jag hör lite så här i bakgrunden, men väldigt, väldigt lite. Ja, vi letar oss inåt lite grann igen här. Här har vi någonting. Vad är detta? Ser ut som en solfjäder. Där är ett Teletubbies huvud. Där är det en... alltså jag är ju inte så här bekant med Teletubbies, så att jag kan inte säga att jag var klämt på det här, men där fick vi en till kastad. Kustad. Nej, vi går ut härifrån. Denna vägen. Ja, ja, där kom den. Får den efter den? Ja, det gör jag. Hur blir jag med honom då? Hör du? Sluta! Han är efter mig fortfarande. Jaha. För det stod att man kunde skjuta med vissa knappar. Men jag har testat alla de tre knapparna och det här för några. Det är väl bara fortsätta löpa. Vänta, ja, man kan ju trycka sådär också. Nu, ja just det, shift, då springer man snabbare. Vilket gör det hela ännu mindre läskigt. Jag ser ett rök ut ur den där Teletubbies. Men han är ju bara min vän, säkert. Ja, är... sandstrand där med nå. Ja, vi arbetar oss inåt här, låden. Wow. Den blev jag rädd för på riktigt. Oj, oj, oj. Ja, vi har 4 av 10 i alla fall, men det var väl... Ja, vad fick vi? 3 av 10, eller var det 4 av 10 när jag körde vanliga sländer? Det här är... Men om man kan springa så här fort liksom, då kan man ju springa ifrån dem där. För det verkar inte vara det där liksom att de random spanar i närheten och sen ja, man inte ska titta på dem. För det här verkar gå alldeles utmärkt att titta på dem.
sikten är typ begränsad, men ändå när man ser en sån där grej, då ser man den utan problem. Där har kanske varit tidigare. Ja, nu har jag inte blivit skrämd på ett tag. Då borde jag bli det snart. Som att stället står still en hel del, men här skulle de ju liksom kunna passa på att bygga lite suspense liksom med dum, dum, liksom sådana här ljud och grejer, men det tog de inte tillfälle att göra. A player has collected 4 av 10, men det har jag gjort för länge sedan. Där. Men vad fan, en liten teletappis där liksom. Ja, det är väl lite mer barnvänligt det här spelet, kan jag väl påstå, men jag har än så länge inte blivit riktigt imponerad utav det. Det hade så här multiplayer, och det är kanske roligare att spela multiplayer-versionen med någon. Så det kanske vore någonting. Men vart i helvete? Kan vi klättra in? Väldigt djupa dalar. Här bet oss ut härifrån. Träd som ihåliga. Det är nog det läskigaste av allt. Dåligt utplacerade träd. Inte ens träden i Minecraft är ju ihåliga liksom. Jaha. Får vi ta och börja hitta någonting här nu. Alltså det här börjar ju snudd på att bli långtråkigt. Jag vet inte vad jag ska säga om spelet. Än så länge så har det inte imponerat på mig. Det var ju lite action där i början, men nu springer jag ju mest bara omkring och letar. Och jag får uppfattningen att ja, här framme är väl vattnet.
luftmätare så man kan gå under vattnet. Alltså luftmätare. Yeah, huh? Där var den där. Om vi försöker korsa rakt in mot kartan så kanske det finns någonting närmare mitten. Var är här någonstans jag lämnar den där snubben? Där, vi har 5 av 10. Då har vi alltså presterat bättre i det här spelet än vad vi gjorde i Slender. Inte för att jag känner att det har liksom prestation liksom. För att det var ett tag sedan jag såg något monster förutom de här flashbilderna som bara ploppar upp. Slender och andra sidan har jag kollat upp lite grann om efter jag spelade angående spelmotorn sådär, och att ju fler papper man tar desto större är chans att Slender spanar i närheten eller någonting. Eller alltså, jag tror att den spanar närmare en. Eller oddset att den sparar nära en blir större. Kanske det att han spanar oftare och inte stannar lika länge på en plats där man inte är. Vad vet jag? Jag är långt ifrån. Här har vi en väg vi kan gå på, så den tar vi. Där var det. Där, 6 av 10. Men den här sländern som, eller vad säger jag, Teletubbin som jag oss. Då har vi den här. Här inne har vi i och för sig redan varit. Där. Det är ingenting. Jag tänkte att kanske var ett sätt att döda sig själv. Ja. Men det här verkar ju vara deras högkvarter på något vänster och höger. Jävlar. Där vart jag lite rädd faktiskt. Så att den har lite möjlighet att skrämma en, men som sagt var, där är ju en light version utav Slender skulle jag vilja påstå. Fan vad folk var sura när jag sa det om något spel. 7 av 10. Jo. 10 Fortress 2 liksom. Jag bara, det är en gullig version av Counter-Strike. Oj, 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 oj. Och folk skrev saker om det. Det jag tyckte att det var kul liksom. Men jag bara, ja, jag förstår inte vad som är gulligt med eldkastare och bränna ihjäl folk och sådär. Man bara, ja, nej, det var grafiken som ser lite cartoonaktig ut som jag menar var lite åt det gulligare hållet. Men, nu är det Slender Tubbies vi spelar. Men Slender Tubbies. Jag vet inte om liksom rent, är det liksom genial idé liksom? Eller är det bara fail idé? Där verkar vara någon annan vattenstrand, för jag kan gå långt, långt hitåt. Eller så är det inte.
det då? Ja, vi ser. Där tog det stopp. Å andra sidan så var det lite disorienterad där när jag gick i det där Teletubbies nästet, eller man ska kalla det. Den där kupolen. Så att jag vet att det där såg ut att vara någonting. Jag hade nog fel. Yes, jag hade fel. Eller yes och yes, jag var ju inte glad för att jag hade fel. För jag tänkte att, åh kul hade varit med. Att klara det här spelet. Känns som att korsa runt lite grann. Där har ramlat trä. Här är en väg. Är det där vi har gått redan? Försöker zigzagga över kartan och liksom så att man ser. Man, ja, så att man täcker alla områden. Här är en väg. Har vi gått den? Den ledde hit. Ja, där. Åtta kustarder utav 10. Där har vi en till kustard. Den var jag inte beredd på. Håll käften. Jag fortsätter springa i alla fall. Det är jävla mycket skrik här alltså. Det verkar vara lite svårare. Där. Så var det här spelet slut. Jaha. Det är verkligen så att han är hack i hall då. Så att tittar man bakåt så är han där i latin. Så att det jag skulle ha gjort egentligen, det är ju bara springa. Fortsätta gissa. Men ja, det får duga för det här avsnittet helt klart. Får tacka för mig och jag får väl önska er en trevlig första maj och på återseende. Tack, hej!